Bekväm i mål, nummer 30, Gustav Lindvall! Man drömde om att spela här när man var liten. Alltså spela i AIK, det vill ju alla göra. Att man faktiskt lyckades med det är rätt coolt. Man hade en specialare att vi skulle träna på omöjliga räddningen och det hade man faktiskt nytta av sen i karriären. Han räddar det som händer! Han räddar det skottet från Jayden Honkobox som Nej, jag sitter här idag med tråkiga nyheter. Jag har ju dragits med skadeproblemen längre tid och fan, jag får jobba än vad jag trodde. Ja, men jag har ju som sagt dragits med skadeproblemen längre tid och läkarna säger stopp, att nu får det räcka. Det kommer ett liv efteråt också, så jag litar ju fullt ut på vårt medic-team och inser väl att de har rätt. Men jag har samtidigt gjort allt jag kan. Vi har tillsammans vänt på varje sten och nu går det inte längre. Det är många killar där inne man har spenderat otroligt mycket tid med. Har gått igenom tuffa delar av karriären med och otroligt roliga delar. Så vi har haft så jäkla kul ihop och det är klart det känns. Det blir som ett slutet på en häftig resa. Det är många fina minnen det är inte bara de här stora, att man självklart att vi vann guld och det var ju overkligt. Så det kommer ju bara med sig resten av livet, men också så här andra minnen som när vi var på resor, vi var ute i Europa och spelade CHL. Vi har haft det riktigt kul. Just att man är född och uppvuxen här i stan. Och man drömde om att spela här när man var liten. Alltså spela i AIK, det vill ju alla göra. Och att man faktiskt lyckades med det är rätt coolt. Det är många som har trillat av på vägen, men att verkligen få göra det är liksom okej att ta sig till SHL, men att spela i ett lag som du kanske inte har känslor för eller en stad som du inte har känslor för. För mig har det varit något extra att spela för min stad, för min bygd, för mina vänner och bekanta på läktarna. Det har absolut varit något extra för mig. Fansen har ju varit de har ju varit med. De är alltid här, varit med hela vägen för min del. Från att man stod där nere när man var liten till att man stod här på isen när man var äldre. Och personligen så har de har ju stöttat mig när jag varit kass och de har hyllat mig när jag varit kung. Så det har varit, man kan inte begära mer. Det har varit helt fantastiskt. Lasse Marklund och Jan Eriksson drog igång en ungdomssatsning. Och vi 91 var de första som fick vara med. De ändrade träningsupplägget helt. Det är tack vare dem som jag kan sitta här idag och titta tillbaka på en karriär som jag är stolt över. Och det är därför vi kan gå på hockey på lördagar och torsdagar och se Skellefteå AIK spela i SHL. För utan dem så har jag svårt att se hur det annars skulle vara möjligt. Med tanke på hur många spelare efter oss 91 som har kommit fram. Det är helt overkligt. Ja, det var ju en otroligt snabb kille. Ville verkligen... alltså otroligt kvick, jätteduktigt skolad. Har ju haft Tobbe Burström som målvaktstränare från ungdomsåren, som är Nicke Burströms pappa. Och de hade ju följts sedan tidiga år och man såg att den här killen var skolad. Sen var det också en kille som åt och sov och nästan alltså hockey 24/7 då han var i sin ungdom. Så jag kommer faktiskt ihåg, och det brukar vi skoja om fortfarande, att jag kommer ihåg jag gav honom en hemläxa en gång när han hade kommit in på hockeygymnasiet, att det var att han skulle ta med sin tjej och gå på bio och köpa den största popcornen och tänka på någonting annat. Så det har alltid varit en hockeykille. Jag vill att du tittar på den här bilden också. Beskriv vad du ser där. Se mig och Tobbe Burström ute i Boviken med min gamla mask, det hade han på lackad på. Tobbe var ju min första målvaktstränare och Tobbe hade stått i mål i kanske lägre divisioner, men han kom in med en otrolig energi
och blev min målvaktstränare då när jag var kanske 10 år. Så han lärde mig egentligen grunden i hur man står i mål, hur man ska liksom hålla handskarna. Han förklarar verkligen. Han la som vikt vid hur viktigt det är att vara en bra skridskoåkare. Alla de här riktigt basic grejerna och göra dem riktigt bra. Så det är ju sådana saker som det gav mig chansen att bli en bra målvakt. Att jag fick den hjälpen så pass tidigt. Vi hade otroligt kul också. Sen ibland kunde det vara dagar när man kanske var lite less eller det kanske var tråkig träning eller sådär. Så då hade jag en specialare att vi skulle träna på omöjliga räddningen. Och övningen gick ut så att du åker ut typ i hörnet eller bakom mål. Och så händer det någonting. Och man ska liksom låtsas att det blir kaos. Så det är bara åka järnet in mot mål, kasta sig och försöka ta dem med klubban eller sådär. Så det hade man faktiskt nytta av senare i karriären. Utvisad, 6 mot 5-spel nu och Tom Kasse! Han räddar den som händer! Han räddar det skottet från Jayden Honkobox! Vilken räddning! Det sjukaste man har sett på en hockeyplan. Få tacka Tobbe för den. Om jag ska göra någonting då vill jag verkligen göra det bra. För jag vill verkligen kunna se mig själv i spegeln sen och se att jag gjorde mitt bästa. För att bli bäst det krävs en så otrolig uppoffring. Att inte bara själva träningstiden och lägga ner den utan att allting vid sidan av som kost, återhämtning, mental styrka. Allt det är ju någonting som alltid går att träna på. Och när man känner att man tar steg på vägen, att man är på väg någonstans, då blir jag i alla fall ännu mer triggad av att göra ännu mer. Så med Stefan har det varit så inspirerande för han har ju sån otrolig kunskap. Jag insåg ju rätt snabbt att jag kommer nog inte bli 2 meter lång kanske. Så jag kommer behöva kompensera min storlek med någonting annat. För mig blev det då att bygga upp min explosivitet och min fart. Och jag vill vara lite försökskanin kanske på många projekt där. Men det har också varit otroligt kul just för att jag blir så triggad när jag känner att det går till rätt håll. Då vill jag bara mer och mer och mer. Och kan vi göra det ännu mer? Kan vi göra det ännu bättre? Kan vi lägga till det här? Och han är också lagd lite åt det hållet att men bra eller bäst. Jag lärde känna Christer under ungdomstiden här i Skellefteå. Man kände ju direkt att det var är en otroligt varm person. Där det inte bara handlar om att stoppa puckar utan också att han vill att jag som människa ska må bra, att min omgivning ska må bra. Så det är en otroligt omtänksam person. Det var otroligt, det har varit otroligt kul. Vi känner varandra så väl så det är som ett gammalt giftpar ibland. Vi kan vara lite oense om saker och ting och sådär ibland. Det är inte så ofta men ibland. Men det är också för att vi vet vart vi har varandra. För att vi känner varandra utan och innan och han vet ju exakt hur jag känner både på och utanför isen i olika situationer. Och det finns ju ingen i min karriär som jag stått på en is lika mycket med som Christer Holm. Och det finns som inte ord att beskriva hur mycket det har hjälpt mig eller betytt. Det känns nästan löjligt att sätta ord på det. Det är svårt. Mm. Ja, men det var ju häftigt för att det jag sa det här med att Gurra, det var hockey 24/7 i ungdomen och han kunde få läxa att tänka på någonting annat. Han var ju iväg, han åkte till Sundsvall, han var i Västerås, han var i Tingsryd, så var han i Gnaget och även i Arlanda Wings. Men det som hände under den här resan när han var söderut var ju också att han blev pappa. Han träffade Emma och han blev pappa och de skapade familj och det blev andra saker i livet som jag tror det var jättebra för Gurra. Att det också gjorde att han kunde slappna av lite grann och han har alltid varit otroligt välskolad och kunde jag ha sagt det. Du kan alla stegen Gurra så bara dansa, tänk inte så mycket. Och sen när han fick det här med familj och barn och det blev andra grejer i livet som kanske blev ännu viktigare än hockeyn så tror jag att det var jättebra för hans hockeykarriär.
Han har ju ett otroligt fundament i sitt grundspel och han är också otroligt positionssäker. Det tycker jag kanske var hans absolut styrka. Positionssäker, han läste spelet, han var ju ruggigt snabb. Men också ibland lite skadekänslig. Så Gurra har ju varit en sån kille som har varit explosiv och ibland lite illa. Han leds av Gustav Lindvall som kom tillbaka förra säsongen efter en operation. Det där ser ju inte speciellt bra ut. Det är såklart att det var krävande och tufft. Men samtidigt så känner jag ändå att jag under min karriär har varit ändå proaktiv. Jag jobbar med mental träning väldigt länge. Jag har en mental coach, Anders Svärd, som har hjälpt mig i vått och torrt i snart 10 år. Jag känner mig ändå väl förberedd, om det kan vara förberedd på en sån här grej, så tycker jag att det är bra förutsättningar. Sen, som jag sagt, jag har gjort allt jag kan, jag har vänt på varje sten och jag är väldigt tacksam för stödet jag fått på vägen. En speciell sekvens som jag kommer ihåg fortfarande, det blir nästan som ett kärnminne, var jag mötte Växjö för några år sedan och deras spelare hade pucken där i mittzon. Han la en isar för att han skulle åka och byta. Så pucken kommer mot mig, jag säger att det här är lugnt. Jag har en back där, tänker liksom, ska jag passa den så eller ska jag liksom spela den så? Jag kunde som inte bestämma mig och sen nästa gång när jag tittade upp så såg jag att pucken redan hade passerat. Och det är århundradets sämsta mål kanske att släppa. För en själv blir det nattsvart, men då hör man där bakifrån: kom igen Gurra, det är lugnt, nu kör vi. Bara en sån grej i en sån situation, det är något jag kommer bära med mig resten av livet. Att de fanns där även när man kände sig som sämst. Det finns också ett annat lag, Team Lindvall, familjen, som du har haft bakom dig hela tiden. Vad har de betytt för dig och din karriär? Dels mina föräldrar. De är alltid skjutsar mig till träningar, stöttar mig. Men de har aldrig ställt krav. Och det har varit så otroligt befriande att ha en plats då man är ung och kan komma hem. Och oavsett om de spelar bra eller dåligt, de har alltid låtit mig göra det jag vill göra. Och det är byggt på glädje på att jag ska få göra det jag vill. Det är jag otroligt glad för, att de aldrig satte någon press, utan det har varit bara glädje för mig. Och sen min familj med min fru och mina barn är ju, som jag sa tidigare, att vi flyttade till Märsta. Jag tjänade inga pengar. Vi skulle få vårt första barn. Hon var tvungen att fortsätta plugga. Hon kunde inte ta någon mammaledighet för att vi skulle kunna gå runt. För att jag skulle försöka nå SHL från Märsta i division 1. Det hade hon ju verkligen inte behövt göra. Jag tror inte så många hade gjort det. Men hon gjorde det. Hon fanns där. Och det är ju... Ja. Jag tycker det säger det mesta. Mm. Men det är klart att när vi fick vinna guld tillsammans, vi fick krama om varandra och gråta här ute, glädjetårar, det var ju fantastiskt. Men det var ju också jättehäftigt att när Gurra kom tillbaks, han hade ju krigat och varit lite grann på hockeyns bakgård och kämpat nattpass på Arlanda, och så fick vi ringa och liksom erbjuda ett jobb här där han kunde försörja sig på hockeyn, han kunde försörja sin familj. Det var också och sen när han då liksom genom den resan sen tog sig upp, han blev utsedd till SHLs bästa keeper, han fick spela landslaget, att gå den vägen, det var ju häftigt att se alltså. Du är stolt förstås som målvaktstränare att få vara med om det här. Ja men verkligen, ja men det är jag. Stolt och tacksam och också tacksam för allt som Gurra har lärt mig. Jag har tagit några dagar nu och reflekterat lite över karriären och hur allt man har varit med om. Och jag känner någonstans att jag gjorde allt jag kunde varje dag från att jag var 6-7 år tills nästan 34. Så jag känner att jag kan se mig själv i spegeln och vara stolt.